och brak får lov att säga. Ja, grymma siffror trots att han tävlade i 11 månader medan alla andra tävlade i 12. Han var borta hela december månad. Kul spetskörning här. Ja, mycket. Nu ska vi se hur det går. 3 Mind Your Face laddas såklart. Det gör också nummer 5 Kadett CD som är snabbare. Tar sig förbi Mind Your Face första biten till tät för Niklas Westerholm där han kör åt pappa Robert Berg. Då. Anna Mix en bit ner, hängande sig tredje fortfarande. Och Kim Eriksson i bryderi framför sig nu också, så han måste nästan runda den och fortsätta framåt nu Kim Eriksson. Strulig inledning för favoriten får vi lov att säga. Bra inledning för Örjan Kihlström bakom 4 Indoor Voices, andra hans favoriten som har hittat andra par ut. Utvändigt bakom nummer 3 Mind Your Face. Det handlar om lång distans 2640 meter. Det betyder att man har dryga 2 varv till mål. Och 5 Kadett CD i ledningen. Ganska så enkelt och ganska så ouppvaktad. Är han helt plötsligt en het faktor i loppet? Ja, det kan han vara. Det beror på vad som händer nu när Kim Eriksson i helt rätt läge går på med favoriten. Och så går Kihlström ut framför med de 4 Indoor Voices. Mycket spännande skede av loppet. Första 500 meterna travades efter 1.12 om jag glömde att säga det. Och du har lite rävspel i tredje spår mellan 4 Indoor Voices och 6 Anna Mix där bakom. Vad gör det Niklas Westerholm nu tror vi? Ja, du får gissa. Varsågod. Jag tror att han svarar ledningen. Det tror jag att han kommer göra nu när Indoor Voices kommer upp utvändigt. Och Anna Mix fortsätter hängande. Man har ryckt tussarna och det här är illavarslande för favoritspelarna, helt klart. Första varvet är en 14,5 då. Anna Mix kommer inte förbi där och Kim Eriksson är i stora problem just nu. On Track Piraten nummer 7 har vi inte nämnt. Sitter vettigt till ändå i tredje par utvändigt får man säga, i och med att det har varit en del positionsväxlingar och On Track Piraten har inte behövt göra någonting. Nej, och nu är ju favoriten väldigt illa ute. Jag skulle nästan vilja säga att loppet är halvt över för Anna Mix. Ja, det där kan väl aldrig gå va? Nej, nu fick hon backa sist och när man väl gett henne kommandot att backa ner så är det väldigt svårt att få fart på henne igen. Nu går han ner invändigt också, även om det kan vara temporärt eftersom man inte har någon utan på sig. Nej, det var inte bra för favoriten det här och vi får se nu då. Men Kadett CD som sagt ser väldigt fin ut nu med lopp i kroppen efter senaste gången han satt fast. 5 Kadett CD alltså är det som ger sig ut i ledningen på slutrundan. 11 år gammal har han blivit Kadett CD som har tjänat 8 miljoner. Han vann bland annat Europa Derbyt som yngre om jag inte är helt ute och cyklar. 1 West Wing finns i rygg på ledaren. 4 Indoor Voices. Hur tror du att hon pallar den här typen av resa? Ja, men det kommer hon ju palla rätt så bra tror jag. Sen om hon vinner en annan femma. Men en som ser riktigt löpklad ut är nummer 7 On Track Piraten som bara väntar på kommando från tränare och kusk Hans R. Strömberg. Men jag tror fortsatt att det är fördel ledaren Kadett CD och han kollar långt över högeraxeln Niklas Westerholm. 5 Kadett CD, 4 Indoor Voices. Nu kommer nummer 7 On Track Piraten som har haft lite svajig form, åtminstone svårbedömd form. Men nu skjutsar han bra där ute. Oj, han bara sveper On Track Piraten på hemmaplan. Riktigt häftigt. Dalahästen, 7 On Track Piraten har övertagit ledningen och det här tror jag är riktigt skönt för Hans R. Strömberg att få möjligen tvåla dit hästens belackare som han har haft några stycken här under hösten och dessutom få köra hästen själv för första gången på 1,5 år. 7 On Track Piraten som är fullkomligt överlägsen det här guldgänget, även om 6 Anna Mix kom bort, kommer gå i mål som sista häst utan att gå i botten för den sakens skull, men 7 On Track Piraten.